Jag tycker att man ska läsa Power of Now, som är en bok av Eckhart Tolle som handlar om att leva i nuet. Och den är, jag har diskuterat den med vänner och jag tycker att det är en bok som barn borde läsa, för då lär man sig om lite mer än materiella saker. Jag vet att folk som har bestämda åsikter vad barn ska läsa, de är ju oftast ute för att liksom påverka eller indoktrinera dem. Och jag tycker att man får, är barn intresserade av något så kan de alltid söka. Det finns hela internet. Man kan få så mycket tips och uppslag, och så gör ju vuxna människor. Jag tycker det är bra med förebilder. Om man kan hitta förebilder i historien som man kan läsa om. Inte bara deras arbete om vad de har gjort och bidragit till mänskligheten, men också hur de har liksom kommit till den punkten att de har kunnat, ja, växa i sitt jobb och sen då kunna bidra. Så att man kanske kan läsa lite om bakgrunden. Einstein, Nikola Tesla, gillar dem. Och få liksom läsa om deras liv. Klassikerna väl utvandrarna och invandrarna och även Strindbergs Hemsöborna till exempel, tycker jag är viktiga böcker.